Känns det bra? Det känns jättebra. Mysigt ju. Är du nöjd? Ja, sån mysig kväll. Har du notes? Notes? Mm. Nej, men jag har ju sett på YouTube när folk friar. Då står de upp först och säger några välvalda ord. Ja. Sen går de ner på knä. Ja. Så när han stod på knä, jag trodde att han skämtade. Jag fattade ju inte att det var på riktigt. Så han inte... Jag hade ju, eftersom att Bianca visste om det, så hade jag kunnat kanske tänka mig att Bianca kanske sa en... tipsade lite innan. Jag trodde ju han skulle hålla tal såklart innan. Ja. Och då, jag var också så här, oj, är det nu det? Och då sa jag också... Jag fattade det, för att han, så fort han satte på låten, då fattade jag, shit, är nu det händer. Det fattade inte jag. Jag visste inte ens att det var er låt. Jo, det är vår låt, men han brukar alltid sätta på den. Så att det var ju så här, gud vad mysigt. Men sen han satt där och han sa ingenting först, va? Frieriet, det var jättefint. Jag älskar liksom sättet det skedde på och allting. Tänkte att han har gått runt och tänkt på det hela dagen. Och så står han där skitnervös. Och så sätter han på låten. Och så... Shit, nu måste han ner. Och så... Han hinner ju liksom inte... Alltså, du vet. Han kanske inte hinner tänka att man säger någonting in. Alltså... Sa han? Nej, han gjorde inte det. För det var så här... Är det... Va? Nej, är det på riktigt? Är det ska? Okej. Okay. Och du? Ska du? Sa du? Så ställde du fråga? Okej, okay, okej. Okay. Och du? Är det en ring där jag ska få se? Och det är två. Okej. Okay. Men visst brukar det vara så här. Pernilla, jag känner så här, så här, så här. Och jag älskar dig. Och just därför skulle jag vilja... Och så går man ner. Och då hinner man... Ja, så gör man. Ja. Men när jag vände mig om från rap till... Ja. Så satt han där på golvet. Och jag bara... Han måste bli lite så nervös. Han var jättenervös, stackaren. Ja, ser du? Jag känner verkligen att nu är det vi. Det gör han. Är så gullig, omtänksam. Rolig, han är skön. Man kan skämta med honom. Ja, verkligen. Ja, han har noll så här att jag sitter och rappar precis innan. Och, Nej, men han är ju det. Han älskar det. Hade du förlovat dig med någon annan så hade de bara... Men snälla Pernilla, vad fan. Alltså, det är det, han dör för dig så mycket. Att han tycker att, hela förlovningen blir ännu roligare och ännu bättre av att du... är det själv. Mm. Jag tycker det var väldigt fint. Jag vet hur han är. Han älskar liksom natur och skidor och berg och allting. Och det är alltså det där var drömplats som du friade på. Ja, men det var ju. Men du, ananas. Mamma. Alltså han har gått en guldsmed och sen låtit göra en ananasring. Och jag kan ju inte bli annat än lite fnissig. Det är också kul för att du hatar ju faktiskt ananas. Nej, inte på ringar och smycken och så. Det är min grej. Det är en förlåningsring. Då tar man det chill. Och jag har sagt det. Jag är ingen som vill ha värsta diamanten eller någonting. Det är väl snarare att du kanske förtjänar något mer. Det kommer nog bli lite frågor när folk bara, gud, du får se på ringen, får se på stenen. Ananas, okej. Okay. Men jag kan säga, det är inte många andra än jag som har en vigselring med en ananas på. Det tror jag fan inte att det är. Tre glas champagne där. Tre glas Jean Mann. Det som verkligen var klockrent med det här frieriet, det var faktiskt tidpunkten. För att han friade i ett skede då jag faktiskt kände mig otroligt lycklig, harmonisk och säker på vår kärlek och säker på oss som par. Jag kände mig väldigt redo att svara ja på ett frieri. Vad blir bröllopet någonstans då? Om ni bara får drömma fritt? Nej, vid havet i alla fall. Så nu har vi på fjäll. Inte kyrka. Nej. Det har vi ju gjort båda två redan. Kul. Du kommer grina så mycket. Men jag älskar också att han låter mig få skratta åt honom. Utan att han blir sur eller tar det personligt. Utan då är han så här, ja, det är ju kul att jag kan få vara rolig ibland ändå. Vilken kväll. Har jag friat till dig? Ja, jag tror det. Du tror det? Ja, men det gick väldigt fort. Plötsligt bara satt där på golvet. Ja. Du glömde liksom talet innan. Ja, då måste jag ha talet innan. Jag har ju sagt allting till dig innan. Okej. Så imorgon vaknar jag alltså upp som nyförlovad till skidlärare Bauer.
ska vara min blivande man. Då var det min blivande fru. Jag vaknade klockan 6 i morse med världens huvudvärk. Har du ångrat det? Nej, jag är så lycklig. Och så himla mysigt där uppe och hela grejen. Då vaknade jag upp då, i Sälen, som nybliven fästmö. Och bredvid mig ligger min nya fästman. Det är härligt för att man är liksom, man har ju ett lyckorus i sig. Jag la ut igår. Du hade friat. Jag har 138 olösta sms. Pappa skrev att du bad om hennes hand och så tog du hela tjejen. Rätt. Och oj. 125 000 likes. Och jävlar, 6 559 kommentarer. Det är så gulligt att man känner sig att svenska folket är tydligen väldigt, väldigt glada för min skull och Christians. Lämnar med stolthet över facklan, skriver Edvard. Tänk, vi gift oss inför starten av hybrisarbetet och minuten så föreställningen är över så går det vidare. Känns helt rätt. Jag la ut igår 11:30 på natten, tror jag. Vad var det där? Det hade jag Aftonbladet skrivit. Då ringde både Aftonbladet, Expressen och Hemtextra och alla möjliga. Men det är lite fräckt tycker jag att ringa mitt i natten för att... Någon ringde mig på ett okänt nummer så jag svarade inte. Det var klockan 12:30. Hej Christian. God morgon mamma. God morgon. Har du fått upp ögonen idag? Jag har fått upp ögonen idag. Jag sitter här i sängen bredvid min blivande fru. Och har du friat? Ja. Och hon sa ja. Ja. Ja, men lycka till med framtiden. Oj. Ja, men det var roliga nyheter. Ja. Ja, men det känns ju helt absurd egentligen att jag ska gifta mig igen. Att jag liksom ska ställa till med den stora festen som det innebär. Och liksom folk ska hålla tal och vi ska samla våra gemensamma vänner och familj. Ja. Ja, tack snälla. Ja. Och vi ska stå inför en präst och svara ja på liksom, tager du denna? Det är stort. Puss och kram, hej då. Hej då. Hej då. Hej. Gulligt. Mm. Du, ja. Då gör jag mig i ordning så ska vi åka skidor. Första gången åka skidor som ni förlovade. Tänk du, min blivande fru, det låter så wow. Ja. Jag hade egentligen lika gärna kunnat stanna i säng och njuta av att vara nyförlovad. Älskling. Ja. Vi ska gifta oss. Ja, det ska vi. Stänga in oss hela dagen istället. Är du vaken eller? Vi skulle vara klara för 40 minuter sedan. Men gud, nu börjar alla Expressen och Aftonbladet och alla ringa mig om hennes förlovning. Jag är ju väldigt lycklig och glad och tacksam och allting. Men det finns en sak som jag kan inte låta bli att ta upp det med Christian. Och det är att varför kollade han inte av med mina vänner innan han beställde en ring i vitguld. Jag tyckte bara att ihop med mina andra ringar så tyckte jag bara att det hade varit finare med guld. För jag är ingen vitguldstjej. Tydligen hade guldsmeden som var hans kompis sagt att det här är det senaste. Det är inte han som ska bestämma. Så nu tycker jag att det skär sig. Jag säger så här. Jag friade på mitt sätt. Och jag friade med de ringarna som jag tyckte var jättefina. Och det är allting handlar om tanken och känslan och det jag vill. Det gjorde det. Ja. Och sen kan man ändra det där. Det är som så bra. Att du hade gjort ringen som en ananas, det tyckte jag var roligt och personligt. Ja. Men jag har ju bara guld. Och då menar jag alltså, det är inte det att jag har äkta guld. För ringen var väl äkta. Jag vill ju kunna bära den och tycka att den matchar med allt annat. Mänskling, då ska vi byta. Det kan man lösa. Då sa jag, hade du bara frågat en enda av mina tjejkompisar, vill Pernilla, vad tror ni hon vill ha, vitt guld eller guld, så hade alla 100% sagt guld. Så det var
bara det så. Men det går ju tydligen att ändra, så det får vi jättebra. Pernilla här. Gillade du det här klippet så klicka här, så kommer du direkt till Discovery Plus och kan se hela avsnittet av Wahlgrens värld.